Normer är en sorts underförstådda och osynliga regler i samhället som handlar om hur vi till exempel förväntas bete oss och se ut. Normer kan vara bra och underlätta för oss att leva tillsammans, som till exempel förväntningen på att man ska ställa sig i kö och vänta på sin tur, eller att inte sitta och prata högt under en film på bio. Men normer kan också göra så att man känner sig utanför och exkluderad. Normer för maskulinitet eller mansnorm handlar om förväntningar på hur en kille ska vara. Kanske gilla sport, vara stark och modig, inte vara rädd, inte gråta eller visa för mycket känslor. På samma sätt finns det förstås normer för hur tjejer förväntas bete sig och se ut. Det kan bli väldigt jobbigt om man inte känner igen sig i de här förväntningarna. Man kan känna sig instängd i normen, att den hindrar en från att vara den man vill vara, eftersom den bestämmer hur man ska se ut, hur man ska bete sig och vad man ska ha för kläder. Det kan vara väldigt svårt att bryta mot normen och våga vara på ett annat sätt, eftersom det ofta ger negativa konsekvenser från omgivningen och kan leda till diskriminering, trakasserier eller våld. Vissa normer kan försämra ens möjligheter i livet. Till exempel kan det finnas lägre förväntningar på killar i skolan som i sin tur leder till sämre skolresultat. Omgivningen kanske ställer högre krav på tjejer att prestera bra i skolan. För killar kan det anses mer coolt att strunta i skolan och kanske till och med töntigt och omanligt att plugga. Som tur är kan normer förändras och följer ofta med utvecklingen i samhället. När fler och fler vågar bryta mot normer som är begränsande förändras de och det blir mer tillåtet att få vara som man vill vara.